Ska ni till Almedalen i sommar? Kanske drömmer du om att arrangera den där debatten som alla snackar om, årets snackis. Ja, men då gäller väl det att du har en riktigt, riktigt bra moderator. Ja, varför inte årets moderator? Ja, jag är så tacksam och lycklig att jag får motta den hedersvärda titeln på årets största talargala. Och jag har ju jobbat som publicist, journalist, chefredaktör i större delen av mitt liv. Och det har väl kanske gett en del erfarenheter som gör att man får till det där som bara får det att spraka kring debatten. Jag älskar att vara grymt påläst men också locka fram det absolut bästa från talarna på scen. Det ska vara snabbt, det ska vara rappt, det ska vara underhållande. Det ska sägas något nytt som vi inte hört förut. Och såklart ska den där följdfrågan komma. Ja, jag ska inte snacka mer just nu för jag vill prata med dig. Så hör av dig om du ska till Almedalen i sommar. Så pratar vi vidare.